Okej, folkens, klockan är snart 5. Vi har tagit oss en tur ut i bil. Det är väldigt mörkt. Vi ska se om vi grejer att finna oss några fisk mitt på natten. Det må ju vara mer fisk. Någon vill inte alla stå och fiska. Det ser jag säkert. Tricks. Det är rätt slett för mörkt till att filma mens vi fiskar. Men jag ska berätta dig hur det går i år. En och en halv timme senare, mye fisk, men mye smått. Fick 5 fisk, jag var alla 5 ute igen. Hörs ut som jag inte fick noe, bare skrittet på mig. God fiskplass, kanske jag må ut här senare. Ordentlig fin tur, alene om morgenen. Jeg har ikke vært for at jeg lagde disse videoene, så hadde jeg aldri dratt meg opp så tidlig for å gå ut og fiske. Men det var overraskende artig. Da var vi hjemme igjen. Det vet du med tanke på at det er gjort. Although I'm filled with love, I'm afraid they'll hurt my pride. So I play the part I feel they want me. And I pull the shade so I won't see them seeing me. Having heart.